Vilken pers. Ah, det blir gott att käka surströmming. Ernst, du gillar ju surströmming. Jajamän. Ja. Vad dricker du till? Nå, öl. Blir det väl. Ja. I regel. Ja. Men det är sen, så att du längtar, Ernst, efter... En liten sen. En liten, ja. Okej. Okay. Längtar du efter premiären av surströmming? Jo, visst. Jag tjuväter dem. Jag får äta, köpa lite före så jag tjuväter. Jag äter det ofta. Då kan du muta handlarna ännu mer nu då, om du tjänar lite pengar här på trisslotten. Jag ska ju tjäna och jag gör det. Ja, det gör du. 100%. Men hur mycket vet vi inte? Så att, men det bryr jag mig inte om, bara jag tjänar någonting. Okej. Okay. Vi kan ta överskottet. Ingen nerver alls för det. Jag har aldrig... Ta en lott nu. Jag ska det? Ja. Ni måste säga att jag får sluta prata, för jag är jävligt på surra när jag börjar. Sluta prata och skrapa. Då kan du bli programledare ja, här. Så var då. Det var så. Ja, och jag ska ju ta ut den först. Va? Ja. Visst var det så. Och så den skulle så börjar du skrapa nu, Ernst, för nu är vi nyfikna på hur mycket du vinner. Varsågod. Lycka kör. Till. Jo, tack. Det var där jag började. Ja. Det var bra. Har du tagit mycket lotter i ditt liv? Nej. Det har jag inte. Jag köpte bara 2-3 nu när jag vann det här. Men det var mycket. Jo. Och så satt de i handskfacket och hade i 3 dagar innan jag skrapade. Uh-huh. Sen satt jag i bilen och fick en chock. Ja, det är klart. Det var vinst på bägge två. Kan du prata och skrapa samtidigt, tror du? Jo. Jo, det kan jag. Bra egenskap. Du har 2 på 1 miljon nu i alla fall. Ja, det blir det. Nej. Oh. Titta, nu går det bara farten här. Bra! Du, fortsätt så. Det kommer inte bli 100 000 i alla fall. Nej. Ja, det är bra. 2 på 2,5 miljon. Har du blivit nervös nu då? 250 000, en kvarts miljon här. Ja, det var ju bra. Ja, det var väl bra. Jättebra. Jag trodde jag skulle få 100 000. Ja, men gud, vad surströmming du kan köpa nu. Jag blev rik. Ja. Vad kul! Ja. Här var roligt här. Kan jag hälsa hem då? Ja, gör det. Alltså hälsa hem jag tycker jag låter dramatiskt. Jag gissar att de sitter i och lyssnar och ser. Och min hustru, älskar det med du. Här är farsan. Han mår bra och nerverna är perfekt. Perfekt. Bra, Ernst. Tack bra. För att du kom och grattis. Det var kul att se. Stort grattis, Ernst. Jo, tack. Grattis. Tack.